ständigt på väg. Kultur var odödligt, allting annat var så onödigt. En broder var en broder, det kändes lugnt och viktigast på ordet. Man tändes upp, fick man en chans, kan du räkna med att man tog den. Det var yo man, eller vad hände? Man hängde på ställen och tog en dag i sänder. Livet bara flöt bland dessa feta tankar. Ville vara tung och kanske släppa en platta med punchlines och äkta 90-tal. Länken riktad för de andra lät inte bra. Det skulle vara Wu-Tang eller något annat fett. Gärna på LP eller en kassett. Men den känslan finns inte kvar idag. Nej, för staden har format mig till ett annat jag. Saker så knasat, tog mig från spåret och banan. Palla inte stressen och skaffa mig dålig vana. Det var då det var bara, trodde jag skulle klara av att hålla psyket i form. Men det fick stryk av folk, och det har varit allt för mycket sånt. Ingenting.